Jag hoppas ju på fina utmärkelser, god mat, men också väldigt mycket diskussion och utbyten om ledarskap, entreprenörskap. Här finns ju så mycket driv, så inspiration hoppas jag på. Jag tror ett bra entreprenörstips är att man ska lita på människor och man ska kämpa för det man tror på. Och vad tror du på? Nej, men jag tror ju på Monaco. Det är ju att ha roligt. Vi har ju haft jättemycket möten och träffat fantastiska människor under den här tiden. Så nu är det våran tid att bara koppla av och få en sån här speciell paus och njuta av att vi har blivit nominerade och bara ha det underbart. Kära entreprenörer, mina damer och herrar, hjärtligt välkomna ska ni vara till Stadshuset och denna magnifika vackra sal och den nationella finalen av EY Entrepreneur of the Year 2017. Jonas, varför engagerar sig EY så starkt entreprenör och entreprenörskap? EY jobbar ju övergripande med att försöka förbättra både våra kunder i deras miljö och också våra medarbetare. Så att man på det stället i samhället där man själv verkar då kan bidra ännu mer till utvecklingen. Och just Entrepreneur of the Year är ju vårt sätt då att verkligen fokusera på entreprenörerna och lyfta upp dem i deras roller. Varför är det så viktigt för er och för dig? Ja, någonting ligger i att kreativitet, innovation, fantasi, nyskapande, våga ha mod att sätta någonting på kartan som inte fanns, har ett särskilt plats i SEB. Berätta lite grann hur ni har jobbat och hur ni har resonerat. Men i år måste jag säga att det är något alldeles speciellt. Det har varit så starka kandidater. Ingenting har avgjorts förrän på verkligen in i slutklämmen. Och att få träffa alla entreprenörer idag och se personerna bakom, det adderar ju den här extra dimensionen. Och också ska jag säga komplexiteten. Så att det har varit väldigt intensiva diskussioner. Now managed by two visionary women. Anna Borgeryd and Karin Bodin. Polarbröd serves as a true inspiration to all family businesses in Sweden as well as the rest of the Nordics. Vinnare av årets kvinnliga stjärnskott 2017 är Stina Ehrensvärd från Yubico. Vinnaren i priskategorin årets manliga stjärnskott, Benjamin Isasson, FMF Assistans. Hur gjorde ni? Ja, jag startade butiken i New York när jag hade fyllt 70. Det tyckte jag var lite kaxigt. Det tycker jag är så bra. Fantastiskt. Vinnare av bästa internationella tillväxt 2017 är Gudrun Sjödén. Början av juni förra året, Johan, Monte Carlo. Det såg ju fantastiskt ut, men jag måste fråga dig, hur upplevde du det? Ja, de sa att det var något i hästväg, men det var ännu bättre, tycker jag. Vad betyder ett sånt här pris? Jag tror att EY Entrepreneur of the Year är det finaste pris man kan få som entreprenör. Så det är väldigt stort, och särskilt i Sverige tycker jag att man... Vi har så många fina, fantastiska entreprenörer, så jag tycker det känns lite extra stolt över att vinna här i Sverige. Så det har betytt mycket för mig, verkligen. Vinnare av EY och Entrepreneur of the Year 2017 är Claes Mellgren och Per-Olof Andersson, Arthur Grupp.